Sweden, a country where Kurdish football teams like Dalkurd FF and Norros FC have carved out successful eras, winning the heart of both Kurds and non-Kurds alike. But there is one team that still awaits the same recognition. That team is Kalmar United, and their road to the top futsal league in Sweden have been filled with challenges. This is the story of Kalmar United. Kalmar is a city on Sweden's southeastern coast. The city has around 50,000 citizens, and for its relatively small population, a significant number of Kurds actually live there. One of them is Karwan, the captain and one of the founders of Kalmar United. Kalmar United är en väldigt familjär klubb som bildades 2021. Vi hade startat en annan förening innan som heter FC Kalmar. Vi var tre stycken som startade den föreningen, men efter några år så en av oss tre då ville gå en helt annan väg än vad vi andra ville. Så då tänkte vi det är lika bra vi går och gör som vi hade tänkt innan då. Så vi två och grunden i hela den andra laget startade Kalmar United. Och det är ju ett gäng väldigt nära vänner och familj som startade den. Och vi ville fortsätta med det lokala, att vi är en väldigt tight grupp och brinner för det och gör allt tillsammans, att alla är viktiga. Och för det tycker vi är väldigt viktigt i en förening. Så då tog vi beslutet att starta om. Tyvärr fick man börja om ända nere i botten. Och det ger ju sina utmaningar det också. Och med alla förutsättningar det ger liksom. Men vi visste att vi är ett starkt gäng och så vi tänkte att det är den rätta vägen för oss. Kalmar United, det är något speciellt med det. Det är inte bara en futsalförening. Det är inte bara ett lag liksom. Det är inte bara spelarna. Det är spelare, det är ledare. Det är allt runt omkring som är så tajta. På våra träningar så kommer hela organisationen och kollar varje träning. De som tar hand om kiosken kommer och kollar. Alltså, vi har i princip publik på våra träningar. Man känner verkligen att alla har något att säga till om i föreningen. Och det tycker jag är helt fantastiskt i en så hög nivå att vi fortfarande har det kvar. Det tror jag inte många har och det är nog också så att man brinner extra för laget. Det tror jag. Vi är kurder och vi bodde i en liten by nära Kermanshan som heter Serpil Zahav. Och det var ju kriget mellan Saddam Hussein där. Jag var bara 3 år så jag har inte så mycket minne, men när jag pratade med föräldrarna så bodde vi i en liten flyktingsläger i Irak. Vi bodde där några år och då bodde nästan alla i laget också där. Det är häftigt att alla kom till Kalmar liksom. Nej, vi kom genom FN, vi är kvotflyktingar då. Så Sverige kom och tog oss. Sen har vi bott här i Kalmar i 26 år ungefär. Men vi, även om jag inte upplevde Kurdistan på det sättet. Jag har ju varit och hälsat på innan, nu senare år liksom. Men jag upplevde inte Kurdistan i min barndom så. Men det, jag vet inte, jag tror alla kurder har den känslan. Det är någonting i hjärtat och hjärnan hela tiden där. Att man får, jag vet inte, tankar och blickar och typ hur hade det varit där och hur är det där. Typ när jag gick i skolan, om vi hade mattelektion, plötsligt jag tänkte på Kurdistan även om jag inte hade varit där när jag var så liten. Det är något speciellt med Kurdistan och hoppas en dag ska vi ha vårt egna land. Nej, det är såklart speciellt att möta det tidigare laget som vi startade och lämnade för vårt nya lag Kalmar United. Det är klart det är mycket känslor. Det är fortfarande några som var med när vi startade som är kvar i förra föreningen. Och det är klart det blir känslor när vi har startat en ny förening.
Och häftigt att möta dem liksom. Trots att vi fick börja om från noll utan några ekonomiska förutsättningar. Hela familjen fick samlas och hjälpas åt. Och att vi har nått upp till högsta ligan, det är helt fantastiskt. Och det är vi jättestolta över. Den här matchen är viktig av olika anledningar. Det är viktigt för själva staden, det är viktigt för oss personligen, för många andra här. Sen för att det är derby också. Vi får inte gå in med någonting att vi ska göra någonting och att det ska bli kaos här på läktaren eller i omklädningsrummen eller efteråt. Det var lite som den här tendens sist. Det får inte bli så. Ni alla som bär tröjan, bär märket. Vi kan inte bete oss på dåligt sätt. Det ni kan göra är att bevisa på plan. Det är där ni kan gå in och kriga. Det är där ni kan... Ja, ni spelar för varandra, ni spelar för er själva, ni spelar för familjen och så vidare. Okej. En annan grej också. De känner oss, vi känner dem. Samme, de vet att du dribblar. Okej. Igår jag sa till dig att du skulle göra vissa grejer, men det blev för mycket, hänger du med? Du måste kunna värdera, välja dina strider när du ska dribbla, när du inte ska dribbla. Så du börjar en, två touch, bara enkelt. När läget kommer, du hamnar en mot en här, inga problem, gör det. Jag vill inte att du börjar dribbla härifrån redan nu. Inte första minuterna. Känn på dem, kolla, gå runt, kolla var du kan skada mest. Gå inte bara direkt på, visa inte dina alla kort direkt, ta det lugnt. Du kommer få dina lägen. Så inte från början dribbla, nej. Hänger ni med? Så, Ayham, jag frågar dig bara, inget personligt. När han lägger upp den här, hur ska du göra? Ja, kan du komma hit? Jag ska visa som vi gjorde förra gången. Okej, du vi ser Rodriguez nu, ni anfaller dit. Du passar och såser bort. Det jag gör, jag vänder inte ryggen. Kom mot mig, jag ställer mig här lite, så. Där har jag bromsat, tjänat en sekund. Hänger ni med? Inte så här eller så, det behövs inte. Skit i bollen, bromsa upp han, sen ni vänder. Men han får inte gå. Ni passar en gång. Det vi gör nu, vi passar. Han passar sig och visar här. Den här, han har gått där eller där. Det får inte ske. Jag säger ärligt, den som gör det, han kommer inte se planen. Okej, han kommer inte se planen. Vi har jättemånga på bänken. Förlåt, du kan gå och sitta här. Vi har jättemånga på bänken. Inga problem att byta. Okej. Och ni vet, jag behövde... Få igång er grabbar, det är derby som man sa. För dem det är 3 poäng, men för oss det är lite mer personligt. Okej? Låt inte känslorna ta över. Vi måste hela tiden vara fokuserade. Nej, han kom med. Killar, jag har en sak. Jag kan inget så mycket om fotboll. Men jag kan en annan sak. Och det är viktigt i en sån här match. Hjärta, killar. Nu har vi gått ut och visat hjärta och inställning. Då kommer man långt med. Det är en oerhört stolthet att kunna bära kurdiska flaggan på våra matcher och träningar och lite överallt. Vi går runt med våra tröjor med dem på. Det är en stor stolthet att kunna bära den. Vi är högsta ligan, hela Sverige ser oss med vår flagga. Och tyvärr så är inte alla så utbildade och vet så mycket om Kurdistan, men nu när vi går runt med dem med den här flaggan så är det många som frågar och vi kan utbilda vidare dem liksom och berätta om Kurdistan. Och det är helt fantastiskt. Det är som en dröm. We the best, best. No contest. My click is the best. We the best. There ain't no one like us. Are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my click, we handling biz. While you and your click just act fugazi. You couldn't persuade me to give a damn it. This don't faze me. I got my Xbox, you can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best. Det är våran hand. De som är här, det är för att få oss.
är inte viktigt för dem, för oss. För dem är det bara tre poäng. För oss är mycket mer än så. Okej, kom igen! Ursäkta, vi börjar nu. Ert ansvar är att kolla bara på era spelare först och främst. Stoppa den, sen tar vi hem jobbet. Jabbar, när han skickar upp den på pivot, han kommer inte få det så han kan ta det på en touch. Han måste ta tre touch. Då måste vi vara med där och hugga. Han kan inte få den på en. Det kommer studsa, han måste ta ner och kontrollera den. Då måste vi också... Anledningen att vi pratar så här, det här handlar inte om rädsla. Det här är bara påminnelse. Vi är inte rädda för dem. Det är bara påminnelse. Med kommunikation, man vinner krig. Vet förr i tiden när det var krig? Med kommunikation, de vann kriget. Så ni måste börja kommunicera. Det är bara det. Vi behöver inte prata så mycket mer. Ni måste göra det själva. In i ringen, grabbar! In i ringen! Kom in, vi ska ut! Kom in, grabbar! Grabbar, vi har redan sagt om vad det betyder och allting, hur vi ska tänka oss av. Nu det handlar bara om att gå ut och njuta, grabbar. Inte bara att reda, vad ska hända, vad ska hända? Alltså, de har spelat så ut. Hälften av deras ska platsa i vårt lag, grabbar. Det är de som ska vara rädda för. Och vi ska gå ut dit och visa det. Inte vara rädda, ta för er. Visa vad ni kan, grabbar. Hela Kalmar kollar på oss idag, grabbar. Det är nu vi har chans att visa vilka som är bäst på riktigt. Kom igen, boys! Hjälp på! Hjälp på! Hej! Vänta, förlåt. Gör någon glittackning, alla fyra. Kom in! Fyra sådana grejer. Ett, två, tre! United! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Dottare,
The atmosphere was amazing at the start of the game. FC Kalmar began very well and stunned Kalmar United early with a goal in the very first minute of the game. The question we all asked was, how would such an easy goal affect the mentality of Kalmar United? A bad start for Karwan and his teammates. After a few minutes, they were down 2-0. Kalmar United stepped up, creating chance after chance. It was now time for them to officially make their presence felt in the game. In an attempt to stop Kalmar United, FC Kalmar played more and more physically. Som spelare är jag en vad ska man säga, jag är hårt jobbande spelare och när jag spelar så det är all in på att vinna liksom, och då kommer en annan sida utanför, jag är väldigt lugn och som person och säger inte så mycket, men på plan då jag ändras och jag vill verkligen vinna, så det kan ibland komma tyvärr dumma grejer ur mig och jag kan bli lite för arg på domarna till exempel, och men det är sånt man får ångest för efter matchen, men
när det är match då vill jag vinna och tyvärr blir det ibland lite fel. At that moment, Kalmar United had a mental advantage, and this advantage would result in a beautiful goal signed by the captain himself. Häftigt att höra vår publik. Jag tror vi har mött alla lag nu i högsta ligan och det är inget lag som har en publik som sjunger spelarens namn eller laget och hejar fram. Det är som en riktig klack liksom och det är häftigt. Det är riktigt häftigt faktiskt. Och när man hör att de sjunger mitt namn, man blir så taggad och glad. Och alltså det blir så lätt att spela då. Man spelar inte bara för sig själv, man spelar för alla dem. Och man blir ännu bättre liksom. Det är magisk känsla. Vi ligger under med 1-0 och 2-0. Och ändå jobbar vi oss tillbaka till 2-2 och gör 3-2. Så det spelar ingen roll om vi gör mål. Det är lång tid kvar. Oavsett. Jag tycker ni gör det jävligt bra. Var mer positiva mot varandra. Lyssna, personligen. Det hade varit en dröm att spela med. För att ni alla, jag är sån, jag är som hund på plan. Ni skriker allihopa, jag älskar er passion. En, två, rotation, hitta tidigt eller på kant, vart han är. Men börja träffa honom, han kan hålla i den. Sen därifrån vi kan fylla på. Det kommer leda till att de faller ner och där kan vi börja om igen. Om de inte pressar oss, jag vill att vi kommer ner med tre här. Vad händer? Ta det lugnt. Bolla här lite. När de börjar komma upp, boom! Gå sätt fart, sätt fart. Då skiter han där, exempel. Så, börja fördela energin rätt. Spara er, gör inte dumma grejer nu. Det är dumma. Våran akilleshäl, det är vi själva. Hänger ni med? När vi börjar göra, de kan inte göra spelmål på oss. Det är svårt. Det är antingen att det är något skitmål eller något speciellt. De kan inte göra speciella mål på oss. Så ta bort all skräp, disciplin, påkopplat varje sekund. Okej, titta på bollen. Vad händer? Om jag ropar på dig, titta inte på mig. Skit i mig. Lyssna samtidigt. Vi får se. Alla har varit jättebra. Men jag vill inte ge någon kredd före matchen är slut. När matchen är slut ska vi fira. Vi ska fucking fira med våran publik, våra familjer. Jag ska hämta mina barn. Ni ska... Grabbar, det här är ingen skoj. Ta inte det här på skoj. Det här är liv och död. Då bara det 0-0, en hand är kvar. 0-0. Bra, okej. Det är ingen skoj, grabbar. Kom igen. Ni gör det jättebra. Ni följer gameplanen.
Futsal avgör matchen andra halvlek. Kalmar United were in trouble. They had lost their lead and were now trailing by one goal. Kalmar United substituted their goalkeeper against Karwan, hoping that this change would lead to a goal for United. Disappointment was in the air. Kalmar United needed these 3 points more than anything. These players want to stay in Sweden's top division. Det vi har insett är att det är väldigt tuffa ekonomiska utmaningar. Det är många långa resor. Matcherna är jättedyra, hemmaplan, dyra domare och allting. Det är så mycket som kostar och då blir det ju tufft. I slutändan, om det är en förening, om du vill ta de stora stegen, då kostar det och du behöver ekonomi. Och vi har kämpat med att få in mycket sponsorer och så. Och vi försöker hela tiden med det, så vi hoppas bara att vi lyckas få in ännu bättre så att vi kan ta nästa steg. Kalmar United, vi har gjort väldigt mycket bra, men
Vi känner att om vi ska ta nästa steg och utmana på allvar i toppen och kunna vinna hela ligan liksom, då måste vi ta nästa steg i till exempel sponsring, få lite bättre ekonomi så vi kan värva in några extra spelare, ha en lite runt omkring, utveckla det. Och tyvärr i slutändan det handlar om ekonomi för att ta de här stegen. För vi har allt annat, vi har våra lokala spelare, vi har det här stora hjärtat där familj och vänner hjälper till på alla matcher och allting sånt. Nu det är bara sista steget, det är lite bättre ekonomi. Då tror jag vi kan ta stora steg och vinner man ligan också så kommer man kvala i Champions League och vara ute i Europa. Och det är ett mål vi har som vi hoppas vi kan lyckas med. I vår förening så vi gör ju mycket aktiviteter utanför futsalen också. Vi har, på sommaren så kör vi varje vecka fotboll, grillning och massa skoj med alla barn i utsatta områden i Kalmar då. Och det skulle vi vilja utveckla ännu mer i år och till och med ha lite nattvandring ibland och hitta på lite aktiviteter till hösten, vintern också. Vi vill gärna vara en viktig del i samhället liksom och hjälpa staden och utveckla så att barn har något att göra liksom så de inte hamnar fel, vilket tyvärr är väldigt lätt. Jag hoppas att den här dokumentären ger lite glädje och inspiration till er alla och att vissa av er kanske, om ni kan hjälpa oss i vår satsning och stötta oss. BG Kalmar United, BG Kurdistan.